We got the groove with the music, don't stop. Come. Sebastian Venner Martinez med MMA-nytt här med Tor Troeng som besegrade Adam Sella via Rear Naked Choke i den första ronden. Ja, submission-vinst i UFC-debuten på hemmaplan. Hur känns det? Fantastiskt, det känns grymt skönt. Ja, det var, ja, man kan inte önska mer av publiken, man kan inte önska mer av att ha en sån här premiär. Det känns fantastiskt. Och det var på pappret så såg du då som att du hade stort övertag på marken. Var det en del av planen att ta dig till marken eftersom man då främst är en stående fighter? Ja, det var en del av planen, men vi skulle se lite grann vad som hände. Jag skulle lägga tryck och se vart jag fick lägena. Fick jag lägena stående ska jag ta dem där. Men han gav en nedtagning, jag tog den och jobbade därifrån. Och det var egentligen planen, att ta vad som hände men lägga tryck hela tiden, kliva framåt. Ni var ju båda två deltagare på Ultimate Fighter fast på motsatta lag då. Hur mycket av den upplevelsen och träningen på Ultimate Fighter skulle du säga hjälpte dig i vinsten här ikväll? Jag tror framförallt att det som hjälpte är att man blir inte van med UFC. UFC blir liksom inte det här stora här uppe någonstans, utan man plockar ner det lite grann på den nivån man själv känner att man är, och man blir bekväm med det. Och det är väldigt viktigt att man ska gå in där och prestera och gå in och känna att man är bekväm i situationerna och hela jag menar allt runt omkring. Det är mycket media, det är mycket som händer runt omkring, och bekväm med det är viktigt, en viktig bit, och det känner jag är viktigast jag tagit lärdom av i framtida karriären. Hur ska du fira vinsten ikväll? Bra fråga. Det blir väl ett par öl och det blir väl lite häng med kompisar och flickvännen och allt det där. Så att det är det som blir ikväll. Men jag ska framförallt slappna av ikväll. Det är det jag ska göra. Det låter som en väldigt bra plan. Där var Sebastian Venner Martinez med MMA-nytt här med Tor Troeng som besegrade Adam Sella via submission i den första ronden. Tack så mycket. Grattis för vinsten. Tack. It has been hunted since the beginning of man. It has challenged us to become better, faster and more determined. Failure is part of the game, but never accepted. But as sweet as it may taste in the end, it's the pursuit that defines those in it. Here's to victory. Next chance to join the chase. Betta live i mobilen. Nu dubblar vi din första insättning. Betsafe.com. In it to win it.